Hejsan, hejsan, mitt namn är Snutten Persson. Juniormästare i amatörboxning. The noble art of self-defense. Jag slog nyss ut en kille som heter Aki Blom i tredje ronden med en redig solarplexus. Ja, min höger slag talat mycket tidigare, men det är så att jag har dragits med bronsitis. Alltså jag kunde följaktligen inte göra mig själv full rättvisa. Den rak höger i första ronden, det hade varit sunt och friskt. Ja, men nu säger de en del alltså att man tar skada av boxningen. Jag har aldrig tagit någon skada. Jag är precis som en vanlig människa. Och tyra på min farsa, svensk mästare i bantam 1930 och sparringpartner åt Harry Persson. Min farsa gick 126 slåssmatcher. Han har aldrig tagit någon skada. Han är precis som en vanlig människa. På morgnarna så skickar morsan ner honom efter tidningen. Och han kommer upp med den! Just den tidning som morsan har bett honom köpa. Han har till och med klarat två tidningar och fraller samtidigt. Och på kvällen så går han ner med hunden. Ja, och kommer upp med hunden igen. Ja, det är säkert. Ja, men lägg märke till det är fantastiskt. Det är nämligen samma hund. Där står läkarvetenskapen frågande. Och titta på min morbror då, som blev knockad av Olle Tandberg och inte vaknade för en dag därpå. Han har aldrig tagit någon skada. Han är precis som en vanlig människa. Han kan klockan också. Ja, 1942 fick han visserligen käken kvaddad i en massa. Han kan bara intaga flytande föda. Ja, men det spelar ju ingen roll nu när spriten är fri. Det var inte det jag skulle snacka om, alltså, utan vilken skandal det var i somras av Sveriges Radio och inte ville direkt sända matcher mellan Ingo och Floyd i radio och tv. Vad ska man med radio och tv till under sådana sorgliga förhållanden? Ingo, det är våran ambassadör ute i världen. Killen som ögonen är riktade på. Ja, han är väl mycket bättre reklam för Sverige än de där gubbarna i remissdebatten som bara pratar skit. Ja, de är det direkt utsändning på fast hela svenska folket har skada. För inte tala om underhållningsprogrammen på lördagskvällarna när hela lyssnarskaran går ner för räkning, va? Är det sunt och friskt? De där gubbarna i radionämnden, de är ju alldeles rudes. Boxning, det får man inte visa i tv. Men en katt som är alkoholist, det får de visa. Ja, de vet ju inte vad boxning är, de har ju aldrig sett en match. Ja, en av de där gubbarna sa att han bara hade sett boxning hemma. Ja, går han i clinch med tanten sin så väl det är en privatsak, va? Nu lyckas de i alla fall få sända ut den här matchen då, Sveriges Radio, efter många om och med. Efter matchen, från en telefonsosk. Det var smaskens. Refererad av en kille som heter Rustan Elmeby. Elmeby, bara namnet säger vad det blev av det. Det var bara röta att de inte skickade över den här Sven Järring. För då har man fått höra klockringning från Sveriges alla domkyrkor också. Ja, jag vill inte direkt påstå att de här gubbarna i radionämnden är träskallar. Men då borde väl den här Rydbäck dra ner mössan när det är en hackspett i närheten. Men Ingo han gjorde ju slut på all snack. Det var ju bara en rak höger i tredje ronden med förödande kraft. Det var sunt och friskt. Men varför fick jag inte höra smällen?